Ja, hallå, jag söker Abdullah. Ja, det är Abdullah. Tjenare Abdullah, fan är läget då? Vem fan är det? Ja, jag ringer från SFI och vi skulle informera dig om att du inte kommer att klara skolåret. Vem fan är du? Ja, du håller på och skolkar alldeles för mycket. Istället för att gå på lektionerna håller du på och går till McDonalds och grejer. Vem är du? Du håller på att gå till McDonalds och sånt istället för att gå till lektionerna vi har. Vem sa det? Du sitter där och dricker vatten och sånt. Vem? Ja, det har rektorn sagt till mig. Vem är du? Jag ringer på uppdrag av rektorn för en SFI. Är det rektorn? Det är ganska så kört för dig när det gäller skolgången. Du vet, det är några här på skolan som har pratat om att tvinga dig att börja på en... Jag driver absolut inte. Om du driver med att jag kuttar dig, fattar du? Vet du, jag driver inte med dig. Abbo, kolla alltså, hör ungen. Hörru, om jag får reda på att du driver med att alltså, jag ska knulla dig. Nej, jag driver inte med dig, hörru, Abbo. Jag driver absolut inte med dig. Ringer du från SFI-stan? Jag driver från SFC. Okej, vilken klass... Det är kört för dig. Abbo! Du kommer hamna på en specialskola sen för att du inte sköter dig. Alltså, det är en specialskola för utvecklingsstörda invandrare. Alltså jag kommer med gänget från Husby, jag knullar er alla, alltså alla lärare. Alltså du vet den här ungen, alltså Anders. Ja, alltså jag vet att det är han som anmäler er, alltså jag ska knulla er alla. Lyssna på mig nu. Om jag inte klarar ordet, jag ska knulla er. Lyssna på mig nu, Abdullah. Vad vill du? Lyssna på mig nu, Abdullah. Ja, nog för att vi gillar att bli knullade, men det hör inte till den här diskussionen. Du måste shape upp det. Du måste sluta strunta i skolan. Hörru, jag lägger på. Vi vill ju se att det går bra för dig i livet. Ingen tjafsar med mig, fattar du? Vi vill ju se att det går bra för dig i livet, Abdullah. Hörru, tjafsar inte med mig. Abdullah. Khalas. Ta det lugnt nu, Abdullah. Du kommer hamna på en specialskola om du håller på sådär. Jalla, jag lägger på. Hörru. Ja, du kommer hamna på en specialskola, det ska vi se till. Du kommer hamna i fängelset alltså. Nej, du kommer hamna på en specialskola för utvecklingsstörda invandrare. Abbo, vad heter du? Vill du träffa mig? Kom träffa mig i Kista nu. Ja, jag ringer från SFC och du kommer gå åt helvete för dig med din skolgång. Vågar jag träffa mig? Jag kommer gärna över och knulla dig, men jag kan inte säga något sånt nu för jag är i tjänst egentligen så. Lyssna, om du vågar, alltså okej, kom till Kista, då ska jag bara snacka med dig. Våga komma till Kista, kom med hela ditt gäng. Vi måste prata ut om det här, för du är på glid. Abbo, jag kommer över till klassen där imorgon. Vill du komma till Kista och träffa mig nu? Du ska se till att vara i skolan imorgon. Och så kommer jag över till klassen till skolan, och prata med dig. Jag kommer inte till skolan, jag orkar inte med skiten. Du kommer till skolan, för jag säger åt dig att göra det. Jag kan inte. Du lyder mig. Jag bestämmer över dig. Inte du. Du, jag är högre rang än dig, så jag bestämmer över dig. Kom över till skolan imorgon så pratar vi. Jag skiter i Sverige, jag skiter i er. Kom över till skolan imorgon så pratar vi. Jag kommer inte, skiter i dig. Annars hamnar du på en skola för utvecklingsstörda invandrare. Du hamnar i mitt arsle, fattar du? Hej, biträdande studierektor SFI. Jag kommer träffa mig i Kista nu om du vågar. Hej, biträdande studierektor SFI. Jo, vi ser gärna att du kommer över imorgon till skolan så att vi får tala om det. Nej, jag kommer inte. Du kommer inte? Nej, jag kommer inte. För att vi är ju tvungna då att fixa så att du kommer inte klara av den här kursen om inte du går dit imorgon. Får jag prata med Eva? Ja, för att du har ju kommit... Så är Eva där? Är Eva där? Eva! Eva! Abbo, alltså... Eva! Kolla vad snackar om... De säger att jag inte klarar ordet alltså. Nej. Eva snackar bara skit, vet inte. Eva sitter och skiter just nu. Skiter? Ja, hon sitter och skiter just nu. Ni driver med mig, hörru. Va? Nej. Ni driver med mig, alltså hörru. Om du vågar kom till Kista, jag ska knulla din mamma upp och ner. Nej, vi orkar inte skämta om sånt där nu, jag orkar inte idag. Vi är lite trötta. Hörru, kom till Kista, jag ska knulla dig bara. Du ska få göra det, men du, nu, då säger vi, det är bra.
Och vadå det är bra? Vadå det bra? Bra att jag inte klarar ordet, din jävel. Vadå bra? Vill du, har du internet? Hör, vill ni ha pengar? Vill ni ha pengar? Har du okay, internet? Mellan jag och dig, alltså, vill du ha pengar för det? Jag orkar inte mer. Har du internet? Internet? Jag har internet, vadå? Vill du gå in på vår hemsida så kan du ta reda på vilka vi är. Nja, jag vet alltså hemsida skiten, jag orkar inte. Ja men gå in och lyssna för att höra dig själv. Vadå lyssna? Jag går in och lyssnar på dig själv. Lyssna. Vi spelar ju in det här nu så alla hör. Vadå spelar in vad? Vi sänder ut det här nu när vi snackar med dig bara. Det går väl bra. Vadå skolans skit, skolan? Ja det är skolan, det är skolan det här ja visst. Det är skolan. Det är våran webbradio vi har i skolan som vi har börjat med. Vadå webbradio? Jo, det är vi ringer upp till personer som inte sköter sig och sen får de prata och sen sänder vi hör ut det. Om någon lyssnar på det här, jag ska kutta dig, fattar du? Vem sa du till? Alltså om någon lyssnar på det här, jag ska kutta dig alltså. Kuta. Oh, abbo, jalla. Ska kalla. Du kuta abbo? Vem är abbo? Len, lyssna Len. Hej. Ja, jag försöker. Du får pengar och kallas. Okej? Okay? Du får pengar och kallas, vi klarar ordet nästa år. Du får pengar av mig, okay? Är det sant? Du får pengar, bara men, mellan oss. Men hur mycket talar vi om hur då? Hur mycket vill du? Jag har pengar, alltså jag ger dig vad du vill. Alltså, jag har 2000, 2-3 tusen alltså i så fall. För att vi alltså, går... hur mycket vill du ha? Säg bara ett nummer, jag ger dig pengar, kallas. Okej, okay. 3 och 5. Vadå 3 och 5, vadå? 3500 spänn. Nej, det klarar jag, vad vill du? Jag ger dig vad du vill. Ja men kom upp till, vi tar här när inte de andra, när inte de alltså, andra ser. Alltså bara mellan jag och dig. Alltså, okej, okay, mellan fyra ögon. Du får pengar från mig, fattar du? Okej, okay, ja, du behöver inte vara arg. Ja men vi fixar det. Men jag kan skriva ner dina frånvarotimmar. Lyssna brorsan, lyssna. Jag stryker dina frånvarotimmar så ser det bättre. Skitbra, alltså lyssna brorsan. Ja. Alltså vi förstår varandra. Ja. Skit det där, kasta allt. Som större av mig, kallas du får pengar av mig. Ja, men det är okej, okay. Det är lugnt. Hoppas du inte blir förbannad, men vi fixar det. Vi fixar okay. Det. Vill du få min mobilnummer? Ja tack. Vill du få det? Ja tack. Vi kan träffas först, så får du mitt nummer. Ja, ge mobilnummer, gör det. Jag gör det numret sen. Ja, du kan göra det sen. Ja, men vi hör av oss då. Men vi fixar det där sen men, då. Ge mig ditt nummer, ge mig någonting så att ja, jag kan kontakta dig sen. Jo, du vet ju numret till expeditionen. Men alltså, jag hatar dem i expeditionen. De bara, du skolkar för mycket skit. Ja. Alltså, den där, du vet, alltså, den där kärringen som sitter inne. Ja, men jag hatar henne, alltså, hon sitter med glasögon. Hon bara, du skolkar för mycket. Du vet, och massa skit, Abdullah. Vet vad hon gör nu? Hon sitter och skiter nu. Ja, jag vet att hon skiter hela tiden. Hon snackar bara skit, brorsan. Ja, hon är ju så. Alltså, du kan inte fatta. Alltså, lyssna, kompis. Mm. Lyssna, ja. Alltså det är bara mellan dig, alltså mellan vi två. Ja. Kallas vi fixar det, okej? Okay? Du får pengar. Ja, vi gör det. Alltså hon behöver inte, jag tycker också hon är ett jävla svin. Så jag gillar inte henne heller, hon är jävla jobbig jävel. Alltså fan, alltså har alla bara, alltså alla i skolan hatar henne. Ja, alltså det, jag vet hur det är. Men det, fy fan. Du kan vara glad att du inte jobbar här i alla fall. Vadå? Du kan vara glad att du slipper henne och jobba med henne varenda jävla dag och se hennes fula... Alltså jag vet, alla hatar henne i skolan. Alltså, ja. Mohammed, alltså du vet mina kompisar, Mohammed, Al-Ahmed, alltså alla hatar henne. Alltså de bara, Abdullah, alltså fan. Abbo. Kolla på brorsan, fixa det, du får, vi kan träffas någon gång, du får pengar av mig. Ja fan, jag ska försöka fixa det. Om hon inte försöker förstöra det här bara för hon... Hon vill ju hela tiden hålla på att förstöra. Vet hon om det? Alltså säg inget om pengarna, okej? Okay? Nej, fan jag lovar, jag ska inte. Nej, alltså... Det är en sak mellan dig och men, mig. Alltså, vem är du? Alltså, jag kommer inte ihåg, jag har hört din röst förut. Vem är du? Mm. Va? Ja, är det Mats? Jag jobbar, jag är såhär biträdande rektor kan man säga. Ja, alltså som sitter på andra våningen. Absolut, precis. Alltså, jag träffade en gång, jag kom till dig alltså. Ja, eller hur? Du var så jäkla kaxig mot mig, jag kom ja, till dig. Jo, men jag lärde ju inte, jag visste ju inte hur du var då. Det är så liksom. Alltså, jag kommer på, alltså imorgon kan jag inte komma till skolan. På tisdag kommer jag till dig med pengarna. Okej, okay, perfekt. När ska vi träffas då? Du, jag jobbar bara mellan, jag tror jag kommer vid 2 på tisdagen faktiskt. Men jag kan vara klockan, där och... Klockan 14? Ja, precis. Okej, okay, brorsan. Men då kommer jag till dig. Ja. Och vi fixar det, alltså bara vid 2. Alltså, det går inte med telefon. Nej, det kan vi inte göra. Jag menar, nej, alltså, vi träffas alltså ansikte mot ansikte, du får pengarna. Perfekt. Nej, men sök upp mig då. Jag är okej, kallat brorsan, jag fixar det. Ja, yeah, har du